Hej och välkomna till V-part. Niklas heter jag och idag tänkte jag visa hur man lossar stötfångaren och lyktorna på en Volvo V70, S60 och XC70. Först så börjar jag med att lossa torkararmarna till strålkastarna. Och sen behöver vi lossa de främre listerna och det gör du bäst med vårt demonteringskit för att slippa skador på stötfångaren. Och under båda listerna så har du en skruv fram till. På insidan av skärmen fram så har du en Torx 25 som du behöver trycka framåt samtidigt som du skruvar ut den. Då skjuter du undan fästet som håller stötfångaren bakåt. Öppna huven och tryck ner mitten på klipsarna som sitter upp till här. Så där, då är stötfångaren lös. Lossa den och så ställ den på någonting mjukt för att slippa skador och så lossar du kontakterna till dimljusen. Varje lykta har 4 skruvar. En fram till här emot grillen. 2 upp till. Och en från sidan. Och för att komma åt den från sidan då så behöver du lossa på gaiden. Och den sitter med en Torx och en Tias 10 mm skruv. Så när du har lossat där på den då så kan du vika undan gaiden och komma åt skruven. Och då är lyktan lös. Så där, då var det klart. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.